Svagt uppåt och 10-årsräntan har ju stärkts under dagen. Välkomna till ett spännande börskoll denna fredag den 6 oktober. Dagens huvudnummer som sagt, non-farm payroll, jobbsiffran från USA som kan bli ovanligt kurspåverkande. Är det fortsatt? Mycket. Jag ska också säga att vi har lite senare Johan Löf, prognoschef på Handelsbanken. Är det för tidigt att de kommer eller kan Q3 helst vara ganska starkare just det här kvartalet. Så det blir nog mer nyanser nu. Jag är så orolig för att det kommer vara en att man kommer missa så att säga estimaten. Mer utmanande och får det också mer utmanande ju högre det blir så att säga. Arbetsmarknadsstatistiken då från USA i om vi kanske kan. Bara ett så att säga, kvartalssnack eller vi ska säga. Är det lugnet före stormen? Åtna ur så har vi en text på sajt där Carnegies tekniska analytiker Johnny Torssell. Dimensionen. Det är trevligt. Ja, lyckas göra det så att säga. Här ska vi snart. Jag får därmed kika också på nästa vecka helt enkelt för det brukar vi göra.